och välkommen till Filmfolkets podcast. Vi som pratar idag är Göran, Johannes, Daniel. Dagens film är Krampus. Filmen i korthet handlar om, man kan väl säga att det är skuggan av, Santa Claus. Ja visst, den här klassiska sagan om Krampus som kommer från Österrike ursprungligen. Och filmens upplägg, det är ju, vad ska man säga, börjar väl lite som en typisk julsagefilm, men som ganska snabbt spårar ur som en, när de här Krampus, alla varelser och allting som man släpper loss för att angripa den här familjen. Krampus tomtenissar som sagt. Ja, i princip. Det är ju en pojke som önskar, eller man ska säga, han har blivit väldigt less på julen och på så sätt dra till sig Krampus. Det känns ju verkligen som en film att man måste vara försiktig vad man faktiskt önskar. Mm. Så att det blir ju lite grann av en nitlott. Mm. De här pepparkaksfigurerna, man fick väldigt så här gremlingskänsla av dem. Ja visst. Ja. Beteendemässigt liksom. Skratten och sånt de har. Spelas tydligen av Justin Roiland, Seth Green och Breen Burns. Seth Green rätt. Okay. Ja. Ja, det är en film som har många kända skådisar. Alltså. Det är både stora och små roller. Så det är kul att se också. En av röstskådisarna till Krampus är ju Gideon Emery. Gideon. Känner inte igen det namnet alltså. Ja, han gör röstskådespeleri i mycket dataspel och grejer. Han har varit i Destiny 2, World of Warcraft och andra såna grejer. Ska vi se här. Vad har ni för tankar om filmen? Ja, det är ju det med gremlingskänslan man fick. Det var ju liksom lite underbara effekter. Ja, det var en intressant kombination av dataanimering och mera praktiska grejer. Det är, man ska säga, Krampus medhjälpare, det är ju liksom en blandning av levande leksaker. Den klassiska gubben i lådan och ja, teddybjörn och sånt där. Det kändes ju som att han tog hjälp av alla möjliga typ leksaker, presenter som fanns i huset. Ja, det är liksom en skruvad version av jultomten. Det är lite coolt att det förespråkas att det är skuggan av jultomten. Det är ganska coolt faktiskt. Jag gillar designen på Krampus. Mm. Jo. Det är som att han har en mask av tomteskinn över sitt liksom, demoniska utseende. Ja. Jag liksom tar idén om en tomtemask till sitt absolut värsta. Det kändes ju också som att det blev liksom lite samma slut som i den här Scrooge-sagan. Hur tänker du då? Nej, men att han vaknade upp. Ja, det var ju lite twist på det där liksom att okej, här har vi en film där liksom det händer mycket
otäcka saker och så sen visar det sig bara vara en dröm i slutändan. Men sen så har vi en extra vinkling på det också. Jo, precis. Det kändes ju som att när han fick presenten att är det verkligen över? Ja, visst. Vilka av rollerna tycker ni, av de som spelade rollerna, vilka tycker ni var bäst? Ja. För mig så är det väl typ ungen och den här fylltanten. Ja, hon är bra på den rollen om man säger så. Max, MJ Anthony och Aunt Dorothy, Conchata Farrell. Hon var ju också biträde till Two and a Half Men. Hon har samma karaktär där också. Ja, hon har en särskild personlighet som hon verkligen utnyttjar i sin roll. Liksom. Det är väldigt... Alltså hon gör den rollen riktigt bra. Så det är underhållande. Ja. Det var ju en av hennes sista roller faktiskt. Jaså? Ja, hon dog 2020. Tragiskt, det visste jag faktiskt inte. Så det är en ganska ny film ändå. Ja, ska se. Alltså det var ju som att jag kände det när de var inne i affären och det var en som bar på typ en LED-tv. Ja. Att den är ju någonstans från typ antingen det här decenniet eller... Ja, det är 2015. Då är det inte så långt borta. Jag hade skrivit ner det här men jag var inte 100% säker. Nej, men som jag tyckte var intressant att se, det var ju han här David Kushner som var i Anchorman. Som har liksom en väldigt speciell scennärvaro om man säger så. Han har förmåga att stå ut. Sen är det intressant att se Toni Collette, alltså mamman i familjen, hennes roll. I och med att jag har sett henne i Hereditary också, som är en långt mer otäck film. Att hon har liksom den här skräckfilms förmågan om man säger så. Så det är inte hennes första skräckfilm? Nej, det här är ju som en skräckkomedi som driver lite grann med sån här typisk julsagofilm. Jag trodde först att den skulle gå mer mot att Max skulle vara den sista som överlevde, så han var som farmor sin. Så att man skulle få se han sen liksom, med hans familj senare längre fram typ som ett slut så. Ja, det gick liksom åt det hållet. Det är en tanke där också liksom, för de har ju farmor där som kan historien och liksom förklara vad som håller på att hända. Och hon har ju hängt med sen bevisligen slutet på andra världskriget. Och det var en intressant sekvens det också när hon berättade. Att då blev vi liksom helt plötsligt liksom dataanimerad lite dockfilm av det hela. Här, nästan lite Coraline. Ja, lite skuggfigurer och sånt där. Det var väldigt intressant. Liksom, rent estetiskt liksom. Att ta den vinkeln på tillbakablicken. Det gav en mörk ton på något sätt. Där man gör det på det sättet. Passande var det. Tänkte det var ju ganska snyggt när Krampus hoppade på taket. Ja, det var. Det liksom snöstorm runt omkring och man ser liksom bara som en skugga genom liksom yrande pulvret liksom. Ja. Hustak till hustak och med liksom ljud. Det är någonting man tänkt med ljuddesign också liksom, hur det ska liksom dåna när han landar på hustak och så där. Det är väldigt speciellt konstruerat så. Jag tänkte också på alla snövarelser eller snögubbar som jag vet inte om det var så att om det var Krampus som hade typ
skapat upp dem på något vis. Eller... Jag gissar på att det är nissarna som gör det. För skrämma liksom. Och... Ja, men det var många... Det var ju mycket roliga effekter. Men sen så är det liksom lite svårt att komma ihåg allting. Mm. Jag tänkte på just det där med pepparkaksgubbarna i köket där. Det kändes mycket som Army of Darkness med de här mini-Ash. Ja, just det. Jag hade nästan glömt bort, men du har rätt i. Ja, precis. Det är väldigt faktiskt. Ja, det är ju lite sån humor med filmen. Så att det är inte så överraskande kanske. Ja, det var ju så himla kul när de använde spikpistolen liksom. Ja. Sån där stora Jack in the Box-saken. Mm. Ja, den var vidrig alltså. Men cool design. Ja, designaren liksom som en stor orm som äter barn. Ja. Ja, precis. Tänkte på det också, den här... Man får ju se den i huset på vinden och allt det här med scenerna. Men det var ju också det här när de är ute i snön. Att det är något som kryper under snön och jagar dem. Och då tänker jag, ska det vara den här varelsen också då? Ja, just det. Det kanske är, ja. För liksom det första tecknet på den här saken är ju när systern som göms under bilen där. Och då har ju Krampus lämnat en sån här speldosa under. Så jag tänker det är väl så det börjar då. Jo, precis. Det är som att man får ju inte riktigt se vad som är bakom snön. Ja, men det är nog högst troligt att det är den där vidriga saken. Ja, det var ju mycket liksom användning av typiska julfilmsljud om man säger så. Fast man använder det på ett väldigt skruvat och mörkt sätt liksom. Här har vi hovljud på hustaket. Ja, men då är det Krampus, det är inte tomtens renar. Och vi har bjällrorna, ja men då är det en kedja med en stor krok på för att fånga barn. Ja, det var så rolig scen faktiskt. Ja. Det är som att fiska liksom. Ja. Men det kändes som att det var väl mycket klassisk julmusik i just den här filmen. Ja, och den hade de också blandat ganska bra med skräckelement liksom. Mm. De hade en annan ton på sig, men man hörde liksom små delar utav de där Carol of the Bells till exempel. Mm. Men det kändes ju också som när de var inne i butiken att de som jobbade där var typ less på livet liksom och snälla bara få ut mig. Ja, det var en kul liksom inledning på filmen när man kör liksom slow motion av hur den här djurhysterin trampar ner varandra i affären. Och liksom Det är girighet liksom, ja. Istället för liksom givande. Ja, men visst, de står där i kassan där och lämnar från sig pengarna. Man ser liksom hur det sliter i dem allt är så dyrt. Jo, precis. Och de här säkerhetsvakterna som taser två föräldrar visst. liksom. De bara står typ och ler medan de taser dem. Ja, där har de sin möjlighet att äntligen få lite utlopp. Ja, men precis. Och det är väldigt komiskt. Mörkt och komiskt. Jo. Det är nog många som ser julstressen så liksom. För det är ganska många som handlar så den sista minuten och då blir det ganska trångt. Ja, det är en film om julandan så att säga. Och det är ju den moderna julandan. Mm. Det är mer stress och grejer och så. Det är inte lugnt först liksom julen liksom, när man sitter ner och kollar på liksom julprogrammen. Det är den enda lugna stunden liksom. Mm. Bäst efter maten.
Det är då alla andas ut liksom. Jo, precis. Men jag tänkte på ungarna. De måste väl ha lärt sig typ tyska väldigt tidigt. Ja, visst. Det var Jag ju... tänkte på att de kunde ju liksom svara tillbaka på engelska liksom. Ja, största delen av farmors repliker var ju faktiskt på tyska. Så. Och det var en bra detalj kan jag tycka liksom, för att det är ju en legend från den tyskspråkiga världen liksom, att de ska ha den kopplingen liksom i familjen. Ja, det Så var att faktiskt det en ska bra gå detalj. ihop. Ja. Men någonting som störde mig i filmen, det finns många filmer som stör på det här sättet, och det är utdragna scener där det blinkar mycket. Mm. Och det hade de i den här. Och det är liksom mot slutet när det är fruktansvärt vad det blinkar. Och så ficklamporna som far i liksom mot screenen, så det blir superljus liksom, så man blir bländad flera gånger. Och liksom under en kort stund liksom det händer flera gånger. Det är väldigt jobbigt att kolla på. Jag tänker med klippningen under de här scenerna när man blir attackerad liksom. Fast det var ju inte snabbt klippt. Nej. Utan det var ju mer bara liksom att det var mycket blinkande under de här scenerna som var utdragna. Jag förstår vad de vill göra, men det är som för någon som tittar på det, jag personligen tycker det är väldigt jobbigt att titta på när det blinkas så mycket under en hyfsat lång tid skulle jag säga. Mm. Då finns det filmer som är värre som har mycket mer sånt, men det var fortfarande obehagligt. Och jag tror man ska kunna gjort det på ett bättre sätt och få samma effekt. Mm. Men över det så tycker jag liksom när de är inne i huset där och så är det bara liksom typ brasan som är tänd. Det är väldigt snyggt iscensatt med ljussättning tycker jag. Och det är liksom som att brasan som lyser upp typ hela rummet. Det är typ det enda rummet som är upplyst. Och så några få ljus också i samma rum. Mm. Det var faktiskt väldigt snyggt. För det gav lite så här julkänsla i allt det här mörkret liksom. Mm. All den här mardrömmen. Sen var det ju liksom lite kul att se hans universum som att han hoppar från olika universum med där via liksom de här snöglobarna liksom. Ja, det var ju en grej där i slutet liksom att det Kan fånga familjen eller ja, som han har samlat på sig familjer i sina egna små julvärdar där de är hans fångar. Snöglober heter det va? Ja. Ja. Och det var lite intressant faktiskt. Så han prydde sitt rum liksom, eller sitt hem med de här familjer och sånt som har slutat tro. Eller tro, de har väl tappat julkänslan. Ja. Liksom. Är det taget för en riktig julsaga liksom? Är det så en riktig sägen eller från någon bok eller någonting, en novell eller någonting sånt? Krampus. Ja, det är ju en gammal myt alltså från Österrike. Det är det. Ja. Den har ju ett ursprung mycket längre tillbaka. Och det antyder ju också en farmor där. Han pratar om att det är en äldre ande än tomten. Och det har ju då troligtvis sina rötter i en gammal liksom hedniska traditioner. Därav det här getmansutseendet och allt det där. Jo, för den här moderna jultomten är väl inte så gammal ändå. Ja, det är en kombination av många olika saker egentligen. Ja. Ja. Se. Då är ju också frågan. Kan ni komma på något mer eller ska vi? Ja, det var ju mer det här av övriga tankar och så. Jo, det var det jag tänkte komma till. Liksom. Det är väl att
Det är frågan om det hade blivit snyggare om han hade fått leva med det här. Med den här önskan. Om det hade blivit liksom, eller att man liksom hade kunnat gjort det som ett second ending. Det tror jag hade varit coolt. Ja, Att de hade haft fler versioner av den. Det finns ett alternativt slut här på filmen också. Det finns det. Okej. Där ser man. Och det är olika versioner på DVD:n eller var någonting de hade på bio också. Eller kanske var en direkt till film. Eller direkt till DVD. Jag håller på att kolla här vad det andra slutet är. För det hade varit coolt liksom när de gick på bio. Att man visste aldrig vilket slut de skulle visa på vilken biograf. Jo, precis. Jag kan inte komma på det mycket annat vad de skulle kunna gjort annorlunda. Ja, det är i alla fall inte ett sånt slut, om man säger så. Att han ska... Att man får lite hopp in i framtiden, så att säga. Utan det slutar väl på samma mörka ton som originalet. Mm. Det kanske skulle vara om man skulle fått sett lite mer av hans värld då liksom. Mm. Det är väl typ det enda jag kan komma på. Är det något mer som ni kan komma på eller? Nej, jag sitter bara och skriver ner här vad vi har pratat om, så jag har inte mycket att tillföra. Nej, jag kommer inte på någonting faktiskt. Ja. Det här blir väl sista filmen för Ja, liksom för året. innan jul. Mm. För året, ja. Mm. Så det blir väl så att vi fortsätter väl någon gång i januari. Ja, jag funderar lite på om vi ska ta Gremlins 2 någon gång i januari. Ja, just det. Och det hade varit kul att se faktiskt. Jo. Tänkte vi ändå var inne på det här med Gremlins. Ja, precis. Mm. Det var ett tag sedan jag såg den också. Mm. Samma här. Se. Tänkte om ni inte kan komma på något mer så kan jag ju önska er hej och adjö för den här gången. Tack för mig. Ja, och god jul till de som nu firar det. Ja, god jul förresten. Ja. Hej. Ja.